Jag står här med en av de modiga atleterna i Fitness 5 som ska ställa upp alldeles strax. Hur känns det? Det känns jättebra. Jag är jätteladdad. Så det ska bli kul. Hur länge har du tränat inför det här? Jag var med förra året och tävla här. Så att, när jag bestämde mig igen så var det väl i mars någon gång som jag började. Hur gick det förra året? Jag kom trea på den här deltävlingen. Tog mig till final. Så målet idag är att övervinna förra året? Ja, precis. Jag vill ju göra bättre än vad jag gjorde förra året. Överträffa mig själv. Hur har du förberett dig nu inför i år? Träna mycket på grenarna. Maxreppa på alla grenar så mycket jag kan. Ja. Många av de andra deltagarna pratar mycket om kosten. Är det någonting du förändrar? Inte förändra så mycket. Kanske äter mindre mat än vad jag brukar göra. Men jag håller ganska, om man säger, bra mathållning året om, tycker jag. Så att det är bara att minska mängden då för att kunna kanske komma ner på lite lättare vikt. Har du några tävlingsnerver? Ja, det har jag faktiskt. Jag är lite nervös men spänd och jätteladdad nu. Så nu vill jag bara köra igång. Jag väntar. Jag förstår det. Ja. Men hur kommer det sig att man väljer just Fitness 5? För att det är roligt. Grenarna är roligt. Idag kommer de ju köra med First Cut, vilket innebär att 9 av er kommer åka ut. Vad tycker du om detta? Både bra och dåligt. Det är ju kul man får köra alla grenarna. Men sen om man ser till hela dagen också så tar det ju lång tid om alla ska göra allting. Så att då är det ju bra om man applicerar First Cut för den sakens skull då. Har du någon favoritgren? Ja, det är bänkpress. Då önskar vi dig lycka till. Tack. Tack så mycket. Jag sitter här med en av de tävlande i Fitness 5 i år. Hur har du förberett dig inför denna tävlingen? Ja, jag har tränat 5 gånger i veckan ungefär. Tränat väldigt att satsa på de här grenarna då, först och främst. När bestämde du dig för att ställa upp här? Det var i april. Så jag har inte hunnit träna riktigt mycket. Men... Har du styrketränat någonting innan detta? Ja, jag har tränat ungefär 2 år på gym. Men varför just Fitness 5? Ja, för det verkar väldigt roligt att kunna tävla i styrka då, liksom. Är det någon som har hjälpt dig på vägen eller har du förberett allting själv? Nej, jag har gjort precis allting själv. Här krävs det ju mycket styrka och uthållighet. Hur har du tränat på detta? Ja, jag tränar mycket på uthålligheten på gymmer och förberett. Så. Ja. Idag kommer de ju köra någonting som heter First Cut, vilket innebär att 9 av deltagarna kommer att slås ut. Vad tycker du om detta? Ja, väldigt nervöst. Så får se hur det går. Har du några förväntningar på tävlingen? Ja, jag hoppas nog att det går väldigt bra. Önskar vi dig lycka till. Tack. Då står jag här med dagens speaker. Jag vet att du var här förra året också. Hur tror du tävlingen blir idag jämfört med förra året? Ja, tävlingen i sig var inget fel på förra året. Det var fantastiskt prestanda från de som var här. Det var att det var parodiskt dåligt väder för att vara i juni och det var knappt plusgrader och då överdriver jag inte ens en gång. Och idag är det fantastiskt fint så helheten blir mycket bättre. Vad tycker du om tävlingen i sig? Annars som liksom folket och atleterna? Jag tycker att det är ett fantastiskt bra mätinstrument. Det är väl kanske den form av tävling inom gymindustrin eller gymvärlden som bäst mäter hur bra tränad man är, kan man säga. Så att de som ställer sig på scen och tränar och tävlar här, det är fantastiskt vältränade människor. Det är väldigt tydligt. Vad är din största uppgift här idag? Ja, det är en ganska lång tävling och jag är i huvudsak publikpiska, liksom hålla igång en stämning och driva på. Och sen räknar jag högt, det kan vara lite vilseledande eftersom jag bara räknar det jag ser domarna godkänner eller godkänner inte. Så att visserligen räknar jag, men det är ju inte officiellt utan det är att hålla igång publiken. Hur tränar man inför något sådant för att hålla igång folk? Ja, man säger så här, man tackar ja till när folk frågar om man vill tala på olika ställen och man vänjer sig vid att prata i mikrofon och man ser till att inte bli rädd för att stå inför folk och så gör man det i 15-20 år så blir det så bra. Du var ju även speaker i Varberg, vad tyckte du om det? Lite grann samma sak där, där hade vi lite fler och andra tävlingar, det var del av en helhetsformat där som blir lite annorlunda. Det kan jag tycker funkar bra ihop med Fitness 5 eftersom Fitness 5 blir väldigt långt med 5 grenar på rad och det är inte så dumt att varva emellan i pauserna med lite annat. Varberg är en fantastiskt fin plats naturligtvis och jag hoppas att det utvecklas där framöver med fitnessdagen som jag ju själv har intressen i. Vad gör du annars än att befinna dig på sådana här tävlingar?
Jag har ett helt civilt arbete på en rivnings- och hålltagningsfirma här i Stockholm där jag sköter förhandlingar och en del upphandlingar och sånt. Men jag jobbar ju som hobbyjobb med speaker och kommentering. Jag har varit på Eurosport i 13 år i styrka och styrkesport, armbrytning och sådant. Jag är ordförande i det svenska armsportsförbundet och jobbar mycket runt det också. Kul, du har ett roligt hobby om man säger så. Ja, det hobby ska vara roliga, så att det är därför jag gör det. Sen är det inte, allting är ju inte alltid roligt. Jag brukar säga det att vill man åka traktor får man ibland skyffla skit också. Så är det. Tack. Jag står här med Åsa Hellstorp och idag är det ingen vanlig dag för henne, för det är hennes födelsedag. Inte nog med det. Hon har blivit överraskad med att få tävla i Fitness 5. Hur känns det, Åsa? Ja, vad ska jag säga? både spännande och fruktansvärt nervöst och verkligen chockerande, för jag var inte beredd på det alls. Hur fick du veta den här nyheten att du skulle få ställa upp här? Jag läste det på Facebook. Facebook säger du? Är det så man kommunicerar nu för tiden? Ja, tydligen. Nej, men det var min kära man som visade mig att jag skulle läsa. Och så läste jag det och då blev jag lite chockad. Bara, vad säger du? Inte klok. Vad var din första tanke? Det var verkligen shit. Jag som aldrig har gjort det här. Eller tränar ju inte sånt. Jag är ju så imponerad av alla tjejer och killar som har gjort det när jag har sett på tävlingar. Så att det känns som wow. Jag skulle gärna vilja testa, men jag känner att jag skulle vilja träna också för det. Dessa atleter är väldigt uthålliga. Men jag hörde vid invägningen att Martin själv sa att chansen kan vara stor för dig att det går riktigt bra. Hur känns det? Ja, det... Jag ser det bara som en kul grej. Jag ska göra mitt bästa. Så att, visst, det är ju roligt om man får höra sånt. Men då känns det ju lite press på en också. Så att, visst, det är väl lite tävlingsnerver, så får vi se. Bara, det är ju en kul grej. Så att, det ska bli spännande att se vad jag kan lyckas med. Du har ju flera andra meriter inom bodyfitness och maraton och ultralöpning. Hur skiljer det sig från de här grenarna här? Det här krävs ju styrka och uthållighet i maraton och löpning. Det handlar ju om en mental styrka och kondition på ett helt annat sätt. Du använder inte musklerna på samma sätt. Så att det är en annan typ av utmaning, helt klart. Det tror jag. Jag har ju ingen erfarenhet, så jag vet ju inte än riktigt hur jag kommer känna. Bevisligen så har du uthålligheten och viljan. Tror du du får fram den här idag? Jag hoppas det. Det vore kul. Vi får önska dig lycka till.